Pong. Godmorgon. Godmorgon. Grym. Årets höjdpunkt för mig i varje fall börjar ju idag. Och i år är det bara ett dygn, det har ni fått reda på. Så att vi kommer att gå efter det, göra det bästa av det. Målet med hela verksamheten det är ju att ni ska lära känna varandra lite bättre. Och lite försprång i det epitetet när vi kommer tillbaka i höst. Right, fucking right, eh?